Jag menar, shortas. Thank you.
Olof Meister, han... Ja, han däppar i Ceiling Ray. Vi kommer dock ta 1 milligram mikto till snart om en typ en timma. Nej just det, men jag kallar det för kodord. Jag säger ta varmkorv. Varmkorv! Thank you.
ser vilka som är döda och ser där nere istället för där uppe. Fy fan vad mycket skönare. Jag ska trycka settings menu, mute on, survival always on, item, close by menu after Loadar lite nu.
Hammer Alive, fan och smidigt. Yeah.
Predator. Får jag din direkt då på avbetala? Betala nästa vecka. Ja. Va? Ja, Robin har lagt ut sitt PS4 och det är till salu och kontrollen och allting. Och ska han få 2000 för det, då ska han casha dig direkt för datorn. Har ni kommit överens om det? Ja. Nej, det är inte sponsra med. Va? Jag vill inte sponsra med. We'll be right back.
också ett jävligt skönt. Det var ju då inte någon jättedålig bonus.
Wildstorm Free Spin. Wildstorm Free Spin. Det är dock, jag tror det är... Ja, det är den sämsta om man har så låga spins. Har man många spins, då kan den bli jävligt bra. Vi får se. Och bara fullt HP och allt, kom igen den här. Nej. 450 på första spinnet. Det är ju inga dörrar. Jag hade dock inte råd till full kävlar, men jag köpte västen i alla fall. Så det kom från ett jävligt 525 kronor hittills. Kronor, här är ganska mer. Där! Det är två där. Aj. Jag har bara två. Tråkigt att ta något skin. Nej, han har fått 1300 har varit någon superduper bonus, men här dög det. Jag nej, du får bomben. Det är flaskar. Är du nöjda? Jag sa att stommen av Peran. Det var ju tryhard på jävla ringfärden. Här kommer den andra från andra sidan. Ta bomben. Köper AK igen. Jag vill ha en kniv. Han droppar bomben åt mig. Det är en lång tid. Ta på dem här jävlar. Jag får 47 på honom.
Bottom line 32 000. Den här tror jag kommer att lämna efter det. Det är det i alla fall. Det tror jag kan se. Jag vill prova att köra lite Napoleon och Diamond Mine. Vi får se. Jag tror att typ på 55 kommer den där jävla blixten. Om inte den nu 55 så kommer den komma till 51, eller så kommer den att ge bonusen på 47. Va? Ja då. Ja. Nu kom blixten. Så ja. Nu ser vi vad ni är. Respin till andra. Här typ det största chansen är för att du skulle kunna få 1000x. Och han ger mig den tredje bästa symbolen. Det är bara 1920 med gå ej. Så söker superkuk. Får man säga superkuk på stream? Ja, jag sök superkuk. Men ja, det är de för fan på de tre sista hjulen. Men det är så jävla racka. Typ fem spin till. Vad händer grej? Ja, men då kom blixten jävla direkt. Jag spinner på mina mediciner då. Bonus thunder. Mystery thunder, vad är det för fel på... Heina. Jag har aldrig sett någon vinna någonting på Heina. 64 stycken till här. Ja, på första, på andra, på tredje, fjärde. Inga på fem. Och så är det bästa symbolen utav alla också. Skulle inte ha pressat dig. Kommer bli ett jävla liv. Varför nå? Och så en till Tommy! Han är ju ute hos mig nu. Han har ju ordnat så att han har tak över huvudet. En till respin Thunder. Vad fan är det som händer? Och så är det S dessutom. Jag vet inte allt. Va? Jag vill ta S-en. Eller jag vill ha S-en, men då skulle de ju gå över till Aquarium för fan. Ja, det vet jag. Nu är det bara sista hjulet kvar. Sista hjulet kvar. Jajamän, någon gång på sista hjulet. Nu är det bara fylla upp alla andra luckor. Ja, man får väl vara där. Ja, där vart det. Ja. Ändå bra. Ja. Har du en bonus på det här? En tröstbonus? Nej. Ja, det hade kunnat bli. En till lill jävel! Alltså, vad fan händer alltså? Jag säger ingenting. En respin. Fan då. Ge mig 1000x nu så jag hamnar på 100 000. Okej, bästa symbolen. Ja, men nu har jag lovat det och jag måste hålla det. Oj. Hur ska hänga gå? 1, 2, 3, 4, 5 stycken hittills. Nej, absolut inte. Ja, S-en blev inblandade. Det måste dra ut sig på tredje. Nej,
varit lite längre än så, men har varit ändå hur mycket? 500 spänn. Ah, ja. Ja, men för att jag vet... Det tillåter jag. Men alltså, va? En till respin tander, alltså fattar du hur jävla udda det här är? Bonus? Nej, alltså respin tander igen. Kan du ge mig en 1000x respin tander den här gången? Va? Okej, okay. Näst bästa symbolen. Nej, jag kommer säga åt han att de kommer 15625 go away. Om ni så ska färre till Bodo. Kom igen nu, kom igen nu. Alltså Heina, gå. Går ni hela vägen, då är Heina typ 200,000. Lätt. Ja, då hoppar jag in och tjejerna till där inne i bilden. Nej, vad fan. Ja, jag har 580 spänn. Ja. Ja, jag är nöjd med. Vi har en till. En del 25 spinnare. Ja, skrik inte åt mig, är du snäll. Ska du dra med en till? En till sån där. Det är ju helt sinnes i så fall. För han har gått igenom allt det här. Så det är min idé att han ska komma och sova här. Och så får sådana där många jävla blixtrar. Jävla into the same. Nej, men för något. Visst, de har inte varit de bästa med den då. Förra veckan eller när det var då vi blev vänner. Då sa du, mamma sa, kan jag sova? De har ett jävla wine i tom i bispåren. Jag får inte sitta och lyssna på hej! Kom igen nu, ge mig en bonus i det här, en till. Åh, nu är det bonusdrang! Nej. Det känns som att jag måste som fiska in dem kanske. Till 100 där. Satt och fundera på vad fan skulle man ha kört för nå. Vad fan? Vad för spel skulle man ha kört? Blueprint-spelen verkar ju vara jävligt trevligt. Ska jag säga. Ärligt talat. Ja, de verkar vara sjukt täta. Vi får se. Satt och funderade på vad fasen. Vad för blueprint-spel man kan tänka att köra. Men även en megabyte som kan betala ut riktigt bra. Oj, nu är det bonusdragning. Kom igen. Nej. Ja, jag var nära. Ja, vi gör så här. Sänker ett snäpp. Och så gör vi så här. Och så beroende på om det rippar eller om det plussar. Aj, kolla här. Nu kom blixten på en gång. Vad får jag? Ska jag få bonusstunder den här gången? Kom igen, den vill jag ha. Wild Thunder igen alltså. Ja, den var den som har betalat bäst hittills. Jag behöver på första och fjärde och femte. Och fjärde och sista. Nej. Ingen av dem connectade ju hela vägen.
Ja, det är ändå en bra vinst. 1000 spänn. 1500. 2000. 3000. 4000. Ja. 6. Nästan 4000 spänn. Självklart helt godkänt. Då drar vi en 50 spinnare där. Då gör vi en sån här. Vi drar en höjning. Och så drar vi en 10 snurrare för så. Kanske hoppas för att få bonusen på 100 spänn. För snurr. Det blir fett. Jag hade velat ha det. Bonusen på 100 kronor per snurr. Ja, det var riktigt nice. Kom igen nu. Do it. Ah, var inte ens med den nu. Ah, ja. Betalar jag ändå. Ohoho! Bonus thunder på... Eller en sån här thunder-grej på 100 kronor för spin. Ska det vara en bonus thunder den här gången kanske? Nej, mystery thunder. Här. Värsta utav dem. Jag har sett en endaste YouTube-klipp där en kille fick bästa symbolen. Samma sak som jag fick tidigare, fast... Ja. Jag ska ha så sjuk tur alltså. Då ska det vara den bästa symbolen. Och han var knäckter. Men det här var ändå bra med knäckter. Många. 2000. 3000. 4000. 5000. 6000. 7000. 7200 spänn. Och nu är vi uppe i 45000. Vad säger ni om det, boys? Här jävligt. Jävligt bra. Och så får jag den igen direkt. Alltså vad fan händer? Alltså det här slottet är jävligt on fire alltså. Och så samma Mystery Thunder. Precis samma jag fick nyss när jag vann. Fan 8000. Nej, 7200. Det här gjorde en favoritpris. Och nu får mig. Ja, nej, den missas. Och den missar de två sista. Han är säkert bästa symbolen är kungar. Oj. Jag får ju fan hjärtinfarkt. Nu får du lugn i beda. Gå hejnigt. Inte kan du göra sögn mot lillfågelhjärta mitt. Jag försvinner ju från halsgropen. Ta mig fan. Men 45 lax. Här är ett illa pinkat där man har lagt in 1200 spänn. Ska jag få en bonus nu då? Bara snusnappare sådär i det här. Då. Och så sen då är det en bra bonus. Då är det mycket som kan hända. Kan ni lova det? Väldigt mycket som kan hända. Helvete så mycket som kan hända. Och se vad vi ska se, vi ska se.
Jag kör till 45 eller 44. Jag hade verkligen velat ha en bonusjävel i 100 kronor för snurr alltså. Ja, det var ju så jävla nice. Det här var vackert. Nej, det var inte det. Nu kör vi 25 snurr sådär, då får vi se. Åh, en två dragning. Jajamän! Fast, ja, det här är ju helt otroligt alltså. Väldigt öde. Vad är mitt öde? Här är nummer två är mitt öde. Wildstorm Freespin. Så var inte mitt öde som jag ville ha. Låt mig prata högt. Helvete, det var ju inte den här jag ville ha. Men den här kan bli jävligt bra om du får uppgraderingssymbolerna. Men då ska du ha så helvete många mer spins. Hajat. Enda som kontaktar där är ju bara lillstjet av denna. Knäktarna får jag, damerna får jag, de där konstiga rackarna får jag. Jag har ju handen här. Han ger ju ut nå, ja, 200 spänn. Damerna, ja, damerna. Ja, okej, jag får varje sida vägen utan den där ryssymbolen. 200 spänn, ja, 355 spänn. En kung där, S. Ja, det där är ändå bra. Det var synd att jag fick 10:orna också. Jag hade kunnat fått 10:orna. 180 spänn. Ja, ändå, jag tror ändå är den bästa hittills. Kungarna. 10:orna. Och så kungarna. Ja, jag hade behövt någon av de här. Det var jävligt synd. 4 snurr kvar. Den här hade jag behövt, den här hade jag verkligen behövt, men jag har ju ingenting som gör så att jag får dem. Nej, jag får dem inte. Ja, jag får. Nej, ja, 460 spänn. Jag fick inte det jag ville ha i alla fall. Det var ju jävligt vinst. Ja, kungarna får jag. 9:orna får jag. Jag är bara en rackar stackare. Då får jag den där jäveln. Det jag verkligen behövt är ju S'en här. Men inte alls lite. Knäktarna. Väldigt många knäktar. Helvetes många knäktar. Och här är ju för fan. Den där symbolen. 1000 spänn. Det är ett spinn kvar efter den här. Ja, sist på spinnet här nu. Gör nog jävla supermagiskt. 10:orna. Knäktarna. 9:orna. Niorna kommer också göra. Och 9:orna. Och 9:orna. Och 9:orna. Ja. Jag tar nog vatten över huvudet. Det var inte alls någon super duper vin som jag trodde. Men 4000 kronor. Det tar jag jättegärna. Jättegärna. Nu ska vi göra så här. Vi ska snurra den. Men alltså, hur tur har jag? Hur tur har jag? Kan jag få en bonustand nu, snälla? Ja! Kan jag få en bonus också? Inte bara få en bonustand så sen inte få någon jävla bonus överhuvudtaget. Med första, andra, tredje, ja det är en bonus, fjärde, jag vill ha en till, jag har tagit alla förutom första, så den här gången, ja jag väljer väl första, och det är Wildstorm Freespins igen, samma stitten igen, ja jag vann hyfsat på den förra. Vad
kungar, det var ju bara en kung jävel. Och bussiga klubben nummer 1. 10 då bästa gubben. Och 9 då S. Ja, men kolla här, det här kan bli någonting. Och S. Det här är ju bästa symbolen. Det här är en stor vinst. Det här är 100 kronor per spinn, det här är en stor vinst. Det här är 3000 spänn minst. 4000 spänn. 5000 spänn prick. Ja. Det där tackar jag inte nej till det. Ja du, jag såg djupt ut här. Ja, de där två där. Sen hade jag inga mer. Det var tyvärr ingenting på den. Oj. Vad var det där för nå? Därför fick jag ingenting heller. 5 spinn kvar. Damer och kungar. Ja, men det fanns ju inga kungar, så vad gjorde jag då? Ja, och här var det jävla tossigt. Kungar och damer. En dam där. 10. Kungarna är ju ganska många, de kommer ju få sig. Men det gav ut mig någonting här heller. Det är så jävla typiskt när det lyser där. Där hade den gett mig tiorna där också. Knäckterna, ja, har ingen användning för. Damen där, visst har en liten användning för, och så en liten knäckträkare där. Visst, jag får 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, den där 300 spänn. 5420. Det är inte dåligt, vad är jag uppe i nu då? Nu måste jag vara uppe i det med 50 lax. Jajamän. Jaja, vi fortsätter. Jag tror jag drar en sån här 75 snurrade sådär. Det här spelet har ju jävlat flödigt på hur bra som helst. Jag säger sinnes. Då ska vi se, jag ska ta för stopp här då. Så jag inte går under det, jag ska inte vara under. Ja, vad fint att det där rackarna där. Jajamän, en till blixt på typ 10 spinn. Ska det vara en bonus thunder igen, så visst, varsågod, ge mig den. En re-spin thunder, en 1000x thunder kanske. Ja, bästa symbolen på 3200 megabytes. Ja, det är nästan svårt att tro att det kommer att bli någon stor utav det här. Ja, om den fortsätter connecta hela vägen. 1, 2, 3, 4, 5 stycken hittills hem, då ganska mycket, och den fortsätter connecta hela vägen. Eller? Nej, det var det inte. Men ändå en stor vinst, det är ändå typ 1000 spänn. 2000 spänn kanske, 3000 spänn, jag vet inte hur mycket det är. 3000 spänn! Ja, värt att applådera. Jag ska se, jag undrar om jag ska köra en 100 den här gången. Tror jag 100 spänn för det där, det var ett helt fel.
bonus kanske. Ja. Man tuggar ju inte iväg. Jaha, jag trodde det var en blixt. Ibland blir jag lite förvirrad om man ska ge en blixt eller inte. Bottom line här då. Vad ska vi säga? 47,5 i där kring. Då kan vi i så fall i värsta fall sänka till 50 kronor per snurr. Köra 5-6 snurr. Sänka till 40 kronor per snurr. Spela någon snurr. Alltså, det här spelet har varit hett hela tiden, alltså som att det blir lite väldigt dåligt. Jag har inte fått någon sån där superbonusar. Jag har valt alldeles för dåligt. Vänta nu, har jag gått förbi det jag sa att jag skulle, vad var det jag sa för något jag skulle inte gå över? Var inte 47,5? Vad är det? Då stannar vi där. Många tjejer där. Vi ska se, ett till snurr där. Nu kör vi en till snurr. Ja, då hamnar vi till 50 då. Så gör vi så här, drar vi 25. Jag tror det kommer komma en sån där tundergrej. En tundergrej, eller vad säger jag, en bonus. Dragning typ 17. Alltså snurra 17. Och en bonus kommer vi att få typ den här, det äldre snurret. Kolla nu, nummer 17. Kommer jag ihåg vad jag sa? Jag hade fel. Men en fin vinst lite. Kommer jag ihåg vad jag sa? Var det 11 jag sa? Bonus. Bonus. Tis. Bonus framför det här. Det var nice. Vi ser alltid snurr. Ett snurr till efter den här. Vi ser ändå blir en bonus tis. Jag hade så fel. Det är verkligen sån fel. Jag kan inte tänka mig att jag hade så fel. Kolla här. Jag kan göra så här. Höja så, andra så och köra så och så 10 spin. Kan ni få se en rolig grej här. Och nummer 7. Nästa spin alltså. Ja, okej. Nummer 3 kanske det är. Ja, det är nummer 3. Ja, för 5 nummer 3. 4. Och nummer 3 nu. Som jag hade hoppats.
Ja, då måste vi sänka till 40 kronor per snurr för att jag ska kunna ge tillbaka dem där. Jag tror det. Jag ser även fast jag ändrar till 25 snurr och låter det gå, så kommer det ändå inte bli en sån där. Många nior. Ja, vad är det då? 17 eller sånt innan jag blir lite fan så då. Var det 17? 19? Ah, ja, sorry. Skulle jag lyssna. Kommer från Wild Town nu. Ja, jag kommer det bra om de spenderas ut på rätt ställe. Och på hela skärmrackaren. Här var då inte många. Vad var det här nå då? Här var jag och sitta här, vad hörde du? Då gör vi så här. Nu har vi stannat för länge för det här. När det här hunnit bli kall. Det såg man där. Då ska vi se här då, Diamond Mine hade jag då tänkt göra nästa efter den här. Och där är ju ljudet tyvärr inte det bästa.
nästa morgon. Tio det här. Det är du som kommer att få det. Tycker ni att jag slutar auto, eller slutar tryckspinnen och köra autospinnen? Jag vet inte om jag får lämna autospinnen igång men jag ska sluta röka. Inte när jag köper 50 kronor för min insats. Eller 100 kronor för min insats. Jag kan lämna det igång när jag går ut och röker. På jag kan lämna det igång på. Och så damerna kommer hit då. Så damerna träffa. Och så knäckarna träffa. Jag har kunnat gå. Jag var nära en bord. Så det här är inte nära en bord. Men just på grund av de där. Så. Sen kan den ta upp och köra och titta på första här. Så, okej, då. Jag ska springa in och köra. Och hämta mig upp. Fricka. BRB ska börja gå ut och hämta någon kaffe eller någon dricka och så pissa och så gå ut och röka BRB.
kommer flytta på ganska stadigt om jag flytta. Men den här jävla bonus här, what the fuck? Det är så här. Jag tycker ju att jag ska få bonus. Skrattar oss själv och dåla. Jag hoppas på att stå sig. Kom igen. Gå äsen. Det kom den! På 100 kronor spinnet. Ska du ge mig en 800 x nu då? Eller en 500 x eller? Inte ett dött din första. Inte ett dött din andra. Så nu är det 9 på första dagen. Good, that's it, you're all. Ja, på gång i 4. Ja, inget that's it, jävla fan. Kom igen nu. Diamant, en enda jävla ljusgrupp. Ja, damerna. $4,800, det där är bra. Och diamanterna, $1,300. Snyggt. 1,700. Oh. 9 på första, snälla, 9 på första. Ja, det var fint. Ja, men... ärligt talat så är jag faktiskt jävligt nöjd med det här. Nu är jag uppe på över 50,000. Då kör vi några stins efteråt med stenshandet. Vi höjer till 200 kronor för spinn. Då börjar vi se vad som happen. Kommer det stilen. Spinner. Tror du inte 200 kronor för spinner rätt väg då? Det är väl grovt förbannade hot.
samla som här. Igen. 1370 här. Ja, och så kör vi en sån här strategi kör vi. Men that's all right, that's all right. Jag tänker på att jag ska få en bonus typ kring 64, mellan 60. Jag tror på 64. Men jag kan komma mellan 60 och 60. Jag tror att den kommer på 64, men jag kan komma mellan 60. Och nu på skor. Men nu. Nu då. Nu då. Nu då. Nu då. Diamanten där då. Linjerna. Jag har väl 47 jag ska få. Spin på 40. Jag driver det med mig, men jag är jävligt glad om jag får en bonus nu också. Jag skulle vara jävligt glad om det skulle vara en bonus. De här, kolla! Alltså, och då, 1000x. Jag får inte kolla på spel. Det här är ändå 40 000. Ja, nu sitter jag ett litet kort där. Nu är jag på andra på den. Jag kan inte se det.
94 spänn. Han var praktiskt taget ett svart ur. Vi kör 50 sådär, så kör vi en 25-are. Spänn för dem, den maximum med det här. Men det var ju inte att det är mega maximum med den här. Den jag vill ha. Thank you.
bonuser här, typ att vi tar till och får. Härligt talat så hade jag stått. Och det är en som står mig väldigt bra. Så kanske lite plåster på såret kanske ska hjälpa lite grann. Ni får gärna skriva ner lite förslag på vad som kan tänkas göras. Och så att jag kan sitta spår runt om Norrbotten och så. Det skulle uppskattas. Då ska vi se. Ska jag hoppa in i. Vi ska göra så här. Vi kryssar. Vad händer nu då? Jag tryckte kryss. Kom inte och gidra nu för helvete. Ska vi göra så här, jag har vad nu. Ska vi dra en sån här. Ja, reta mig inte nu för att jag är jävla sämst på huvudräkning. 43 9 9 2. Ta bort 35, varför gör jag sådär? Ta bort 35 1000, då har jag 43 000. Ja, jag gör så här istället. 43 000, 44 000 är typ det har nu, det handlar om 3 kronor från 44 000. 43 000, 44 000 minus 30 000, om vi säger så, ska vi se hur mycket kvar, då är 14 000. Om jag tar bort 30 000, ja men jag tror jag gör så. Jag tror jag är säker att 30 000 tar ut den nu på en gång. Bara för att. Nu har jag.
tag som väntar på 30 000. Jag ska ta ut betydligt mycket mer också, men jag känner att jag börjar där. Och då ska vi göra så här. Vi hade tänkt att vi skulle köpa lite bonusar och sådär också. Dra lite på låga insatser och såklart, men... nej, inte Primal igen, för att jag vann ganska mycket på Primal nyss. Däremot har jag sett folk spela det här, Piggy Riches Megaways. Jag har sett jättemånga spela. Hur mycket som helst. Men jag har hört att det ska kunna gå att ha två. Hur fan gör man det då? Och jag vill ha... Ja, vad ska jag köra för då? Ja, jag kör med 6. Ja, vad fan händer nu? Det är väl ju... Ska jag få en bonus på första spinnen, då är det ju helt sjukt. Så tur har inte jag. Nej, jag sa ju... Den har varit långt ifrån. Men hur... Där var auto. Sorry grabbar, jag är inte van att spela nätcasino på dator, du vet, jag har spelat på telefon sen jävla första början. Här är i princip första gångerna som jag spelar på dator. Alltså spelar nätcasino på dator. Streama, så ni får ha lite tålamod. Där har jag hört väldigt många vunnit jävligt mycket pengar. Jag såg bland annat att Let's Give It A Spin vann typ massor. Sådär. Och jag gillar upplägget i spelet. Serverfel försök igen. Vad fan nu då? Han känner väl på att jag är på väg att vinna storkovan, det är väl därför. Nej, men som jag sa tidigare, de här pengarna som jag har vunnit nu så är väl... det här är lite grejer som jag ska fixa. Jag ska köpa en andra skärm till datorn. Det blir lättare nu när jag ska streama. Jag ska planera in någon resa tillsammans med Mikaela någonstans. Vad ska jag göra med? Vi får se vad som händer. Det beror på allt det här. Det kan hända att det... Sven, har du tänkt skjuta till Malta? Jo, nu har jag väl haft planer på det, och jag har alltid sagt det att jag kan inte göra det för att jag är single. Och långt ifrån här verkar vara det har att göra med. Har att göra med att jag har barn. Jag har barn och jag kan inte bara lämna min son. Jag kan inte sätta den bördan då jag har halva bördan. Så kan inte jag sätta bördan på den andra bördanshavaren att ta full... Ja, vad ska man säga? Full kontroll, full... alltihop. Att jag ska bara lämna dem och sticka till Malta för att sitta och streama och spela på nätcasinon här. Det är fruktansvärt.
Fast jag hade verkligen, verkligen ville föra dit för att få ja, men få de erbjuden som man har fått och så vidare. Det är lätt att få lägenhet där. Jag tänkte också att kolla telefonen fort, det var massor som hade skrivit. Jag hade ju verkligen velat det här. Jag hade velat få till i Streamlabs. Just den Internet Explorern. Fastnar. Men den gör ju inte. Det är helt sjukt. Någon som är high-tech på Streamlabs som kan visa hur fan jag ska kunna fixa till så att... Så att den visar som jag vill att det ska se ut.